10 december, Nobeldagen. För väldigt många så förknippar man den 10 december med det. Idag ska vi fokusera på det vackra. Att välja att se det vackra i det kanske smutsiga, vidriga, äckliga, onda. Att träna på att vända perspektiven. Själv gjorde jag här i helgen, från söndag till måndag, tidigare här, en resa i att välja att det är vinter. Att acceptera det vackra med snön. Inte se det som ett problem att skotta snö, utan att njuta av att solen lyser så vackert på träden när de är snöbeklädda. Så tittar dig omkring just nu. Sitter du i ditt kök eller ligger du i sängen eller i soffan? Kanske det är mörkt. Tänd ett ljus. Se det vackra. Se dig omkring. Du har vackra saker omkring dig. Och det händer positiva saker även i ditt liv. Även om det kan vara mörkt ibland. Det du inte gillar, ta bort det. Har du saker omkring dig i ditt hem som inte fyller någon funktion och som faktiskt inte är snygga eller vackra? Eller för vissa är estetiska enormt viktigt. För andra är det funktion. Men om sakerna och prylarna väcker negativa känslor, städa undan dem, ge bort dem, sälj dem eller packa in dem i vackert presentpapper och ge bort dem som julklappar. Julen är en gåvornas tid. Så ge av det du har och träna på att se det vackra omkring dig.